Ha, då är jag här igen. Jag önskar er alla en riktigt härlig midsommar. År 2017. Och det önskar jag er för att det måste man önska folk. Och folk önskar ju mig likadant. Så ni som inte har hunnit att önska mig nu då. För nu önskar jag er en härlig midsommar. Och dessutom, jag önskar er som bara önskar mig. Ho!